Var är vi? Vad var syftet med denna resa? Jag satte mig på flygplanet och anade trubbel när Igor korkade upp vodkan. En aggressiv kvinna skrek. Fucking gringo puta! Jag skrattade. Tills jag själv befann mig i nästa hotfulla situation. I en mörk gränd omringad av brasiliaker. Brännjack, det var billigt. Men vägen till annan substans kan bli min död. Jag gick ner mot stranden för att hitta lugnet. En för alla. Alla emot oss.